Hej hej och välkomna till Figwhip och ett nytt avsnitt från den nyaste nya världen. Där vi har med oss idag en sjuk liten whippet. Jajamän. Och det är inte så att whippet har festat hela helgen. Utan det är inte så att jag har inte rökt cigarr och druckit whisky. Jag är bara jävligt kass i halsen. Jag skulle bara säga att jag har något i halsen. En kyckling kanske. En kyckling, en stork. En greger. En greger, greger stork. Vi ska på studiebesök. Vi ska kolla lite hur man gör en automatisk kycklingfarm. Och hämta ägg. Ja, definitivt hämta ägg. Jag glömde säga att jag äter. Jag dricker sån här ihopkok nu. Vad är det här för ihopkok? Det är hemmakur. Hemmakur. Det är, man kokar, man river ner ingefära, yeah, vitlök och gurkmeja i vatten och så kokar man det och så dricker man det. Det smakar så jävla illa. Och det blandas ut med 3 dl blod från oskulder. Och... ja, det gör det faktiskt. Och så lite har du fått en get på morgonen. Ja, det var en liten get, men den funkar. Vad fan har du gjort med det här? Jag tror jag räknar fel. Det gjorde du. Du tror att du räknar fel. Ett block hit eller dit. Jag är hyfsat säker på att du räknar jättefel här. Plopp. Ja, där får vi fixa det. Ja, men du har gjort hela vägen ju. Ja, jo, den blev 3. Jag ja, hade väl taskigt med material eller något, vad vet jag. Ja, men du, ja, men du kom ändå hela vägen fram. Ja, ja, men vad fan? Vad har du gjort? Blir det 4 här eller? Ja. Ja, men jag får göra om den delen. Det är inte så jättelångt. Men det är... Oj, jäklar. Jag loggar ut. Eller? Nej. Hallå? Hallå? Hallå, ja. Ja, jag loggar ut. Jag står ju här. Det ramlade ur. Jag vet inte så att jag ramlade ur. Jag vet inte så att jag ramlade ur. Vet du vem det här är? Nej. Nej, inte jag heller. Det har stått så här hur länge som helst. Det kanske är Lord H. Eller heter han? Lord Hobbit. Lord H. Wow, det är en massa saker där nere. Det var det... fint. Kolla, det är lite säng. Vad gulligt. Jajamän. Det känns som någon som har påbörjat väldigt ambitiöst och sen bara, nej. Nej, jag skiter i det nu. Jag gör något annat ställe med mitt liv. Det här med Minecraft var ingen idé, så att jag börjar virka istället. Ja, vad fan är det? Det är massa saker. Diamonds, golden stuff! Ja, det var inte skulle göra. Vad skulle vi göra? Vi skulle kolla Puppylands kyckling. Vi har inga kycklingar hos oss, det är därför vi ska dit. Ja. Och göra en kycklingfarm. Nej. Som eggs. Chicken, bacon, McNuggets and shits. Den låter fin. Chicken, bacon, McNuggets and shits. Oh yeah. Det är en sak med den här rösten. Det är att man kan sjunga här. Vandraren har ingenstans att gå. Och verkligen låta som Nordman också. Där han kommit fram till slutet. Det är du, vad fan heter han? Åh, vad fan heter han? Kommunisten som... Sven Wollter. Ja, just det. Ja, just det. Sven Wollter, ja. Eller om, som jag är det Medusa. Jajamän. Sprit och motorcyklar. Jag tycker du ska förfrysa osten. Jajamän. Jajamän. Ja, vi ska ta det här resten av avsnittet. Jag är sympatisjuk med Whippet. Jajamän. Här är kycklingen. Det är en väldigt tydligt vart kycklingfarmen är faktiskt. Ja. Det är en stor kyckling. Du vet du vad vi kan göra? Nej. Istället för en kyckling så kan vi göra ett stort jävla ägg. Det skulle vi kunna göra. Jag skulle kunna skriva figgen på den. Varför då? Det är för ett ägg. Nej, det är inte. Okej. Okay. Jag är både befruktad och född. Det är det, okej. Okay. Jag tror vi måste upp på taket här för att... Wow, vad mycket kokt kyckling det var. Jag tar med mig en stack. Ja, jo. Som sagt, det är så här. Jag tror vi måste upp här på taket, så är det, om vi ska kunna se. Det tror jag med. Nu har inte jag ett block med mig. Jag har block. Berätta mer.
berätta mer om dina block. Här ska du få känna på mina block. Du, det där var ganska nice. Om du kollar här. Vi har ju det här med gräs och så på vårat tak. Om du kollar där. Gräs. Det är ju lite mer... snygg. Gräs? Ja, men vi har ju vete på tak. Ja, du menar att det var riktig gräs på. Ja, jag tyckte det var snyggare. Det tyckte du också. Det är ju smaksak. Ja, det är smaken som bakar ut. Delad. Ja, nej, Whippy är egentligen inte sjuk, utan han har blivit gubbe. Han har blivit gubbe. Kom upp här nu istället, Pussy. Ja, jag håller på. Ska vi göra sönder taket där då? Jag gör fan sönder taket där då. Ja, det får du väl... Nej, nu gjorde jag sönder fel tak. Nej, det är dåligt. Nej, det var dåligt, Steve. Jag går upp och gör sönder det här taket sen. Ja, det är en lampa här uppe. Oj, är det en A-lampa eller S-lampa? Gud, vad mycket... Du, det här kommer inte funka. Jaså? Aj, dra åt helvete vilken stor maskin det var här uppe. Ja, men kan man inte komprimera den på något sätt då? Komprimera den? Ja, gör den mindre. Gör den liten. Den är ju A-stor. Det är ju redstone överallt. Det ser ut som någon har slaktat en get här inne. Av allt blod menar jag. Vart kommer alla äggen ifrån? Det ska finnas en dispenser. Alltså, det är ett gäng... Ah! Vad gör du nu? Jag sitter fast. Det gör det, ja. Det var den kistan i alla fall. Okej. Okay. Här är jag fast. Vad vill du att jag ska göra? Nej, du behöver inte göra så mycket utan... Det vill du inte, nej. Så länge vi återställer allt här så är det inga problem. Jajamän. Säg inte att du ramlade ner där, okej, det gjorde du inte. Så. Jag tror att vi får ta med oss lite ägg och så gör vi en manuell kyckling fram tills vidare. Jag tror de här. Det är ju ett gäng kycklingar som... De åker ner här och så åker de typ dit. Ja, jag ser inte kycklingarna. Nej, de är över... Över oss? Över oss, exakt. Ah, okej. Okay. Då tror jag vi hoppar ut härifrån. Jag får 10 ägg med mig i alla fall, men det blir inga barn gjorda på. Hur kommer vi ut härifrån? Vad är den här stegen här för? Det är väl för att ta sig ut kanske? Nej, det öppnas ingenting. Nej, jag skiter i det. Jag går ut den här vägen. Jädra, vilken mackapär han har gjort alltså. Jag säger då det. Det går inte och jag tror inte att jag kommer komma ihåg den här huvudet. Nej, vi skulle... Ah! Ja, du gjorde som mig. Om du... Ja. Exakt, sådär. Jävla onödigt. Fick du några ägg, Mary? Inte ett skit. Okej, okay, jag har 13 ägg. Fick 4 ull fick jag. Vi kommer behöva föda upp lite kycklingar. Ja. Jag tror att vi går på äggjakt. Mm. Oh. Är det någon annan som har kycklingar, tror du? Ska du ut härifrån? För nu stänger jag in dig. Hej då. Okej. Okay. Om det är någon annan som har kycklingar? Ja. Jag vet inte. Kan vi inte bara kolla lite lådor? Det kan man göra. Toffe. Toffe. Du! Ja. Inte Toffe. Skoffert hade kycklingfarm. Jasså? Då letar vi reda på honom. Vart bor han nu då? Senast jag spelade med Skoffert så bodde ju han åt andra uppe hållet. På berget. Ja, uppe på det höga berget med farmor. Nu ska vi hitta farmor Anka. Nej, Bamse var det kanske. Ja. Du, ska vi hitta en säng eller två? Det kan vi göra. Jag vet var det finns en säng eller två. Två helst då faktiskt. Ja, det finns nog i mitt gamla hus. Och du bodde här nere typ, eller? Yes, det bruna... Ja, här är det två sängar. Jag ser två sängar. Fan, det är två... här är det två sängar. Oj. Där såg jag zombier. Tycker du att jag låter sexy när jag pratar så här? You sound sexy and you know it. Oh, jag kanske borde späda ut mitt te med lite honung. Ja. Ja. Fan, jag ska kolla mitt lager här och se. Vi kan raida där lika gärna. Vet du, glass hade varit bra. Det ska jag fan köpa glassen. Lite, jag har hört lite BJ's är alltid bra mot sjukdom. Alltså Ben & Jerry's. Ben & Jerry's, ja. Det är gött.
Det är... Vad fan, vart är ditt lag? Ja, just det. Jag har bytt hit, ska vi se. Jag har gjort det. Hur kommer man ut härifrån? 5 diamanter. Kaching. Hur kommer man ut? Genom dörren. Det finns ingen dörr här. Där här är dörren. Här. Dåligt hus. Här har vi lager. Det har vi, ja. Tomt. Tomt. Underbart lager, du. Ja, jag vet. Här var det verkligen jättelite. Här, 5 ägg! 5 ägg! 5 ägg, jag tar Ender Pearls ägg. Slimeball tar jag med mig. Det gör du, ja. Slimeballs? Ja. Man vet aldrig. Poison potatis då? Nej, det har vi ingen användning för idag. Nej, jag vet inte. Clay! Oj, jävlar, här var det fan med redstone nu. Lapisen och kolen kan vi ta med oss också. Men ni kan inte ta någon annans grejer, ja, fast det är mina grejer. Guldet och järnet och emeralderna tar jag också. Redstone behöver vi verkligen inte. Nej. Sen tror jag det ska vara tomt. Wow, här uppe är det. Oh, jäklar vad kol du har här. Wow! Vad kolt. Ah. Varför mina? Hur mycket som helst. Ja, det var ju ett tag i mitt liv där jag spelade ganska mycket på den här servern. Oj, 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 oj. Ja, vi måste hitta ägg, du. Ja. Fast jag har en stack plus 2. Det kommer inte räcka, Bosse, alltså. Nej, jag vet. Här borta bor Stoffert. Stoffert. Oj, jävlar, vad han har byggt uppe på huset. Eller på... på skärt... På mountain... På berget. Ja. På mountain. The mountain. The mountain and the hound. När ska den serien börja förresten? April. Game of Thrones. Enda serien som har ett årsmäll. Och sommaruppehåll. Wow! Shit, vilken gång! Är det hans Batman-gång eller? Nej, det här är nog, det här är till Toffe. Det är Toffes nya. Ska vi kika in Toffes nya då? Vi kan göra det. Vi kan bara sticka upp och hämta lite ägg först och Skoffert. Yeah. Yes. Och då råkar jag veta att det finns en Batman-gång här. Dun, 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 dun. Det vet jag. Det är jättehemligt. Så. så. Spring då! Spring! Igen. Får ni skriva i kommentaren att Whippet ska krya på sig så han blir lite otrevligare. För nu har han varit för snäll, tycker jag. Ja, det har jag varit faktiskt. Ja, jag är alldeles för snäll. Jag är ganska snäll, trevlig individ faktiskt. Ja, när du är sjuk så... Nej, alltså glass, det tror jag är grejen för mig. Cookie dog. Det jävliga med cookie dog är att när man får de här cookie-degarna, ja, då skrapar de mot... Vad gör du? Ja, det ska inte vara något intressant här. Då skrapar de mot halsen när man är på väg, eller när de är på väg ner. Det gör så jävla ont när man är sjuk. Ja. Du får ta något utan, kanske bara ren vaniljglass kanske. Du, jag tror att de var utanför den här kycklingarna faktiskt. Ja. Här är de! Här bort, upp är de. Boom. Det här var en liten farm. Ja, vart läggs äggen då? Det vet jag faktiskt inte. De kanske, det vet jag faktiskt inte. Ursäkta. Nej, men hoppar du verkligen ner där? Ja. Hur ska du komma upp sen då? Genom magi. Ja, oh, du är dålig. Ja, du får göra sönder ett glas då. Jag har ett glas extra med mig. Flyr inte kycklingarna då? Nej. Okej, kör! Oj, de flydde. Så. Så. Ja, vad tur att några stannar kvar. Oj, stackars små kycklingar. Varför blir det inga... Hej, ägg! Här ligger de i dispensern. Aha. Vi tar 2 stackar. Skaffert, vi lånar 2 stackar. Vi lägger... ska vi se här, du får något i kistan här. Du kan få lite... Jag tar kan det få potatis. Du kan få en Ender Pearl. Jag tar och sprutar 8 ägg i hans hål också. Varför det? Därför jag släppte ut lite kycklingar. Ja, det gjorde jag. Så, han fick en till kyckling. Nice. Jag la i en bakad potatis, en Ender Pearl och ett äpple. Så kan du göra något trevligt med det. Ah. Så där bara går det om man inte dricker till en vin. Och fy fan. Vad hände där? Jag vet inte. Det var ett par lungor tror jag som du fick upp. Ja, inga lungor kvar. Nej, vad omysigt. Ska vi gå ner till Toffe Backlin? Nu går vi till Toffe. Åh, fy fan.
Här har jag typ aldrig varit uppe, tror jag. Inte jag heller. Vad är det han har på taket där? Wow! Wow! Det där måste vara för backlin. Ja. Tror du inte det? Det tror jag. Det ser så ambitiöst ut. Så det, är det ser ut som en rymdskepp. Det ser ut som ett rymdskepp. Jag tänkte på en sån här... Jag hatar att vara sjuk! Ja. Det hon tog i hål. Ja, fy fan vad tråkigt det är att vara sjuk. Här är någon som har sprutat exp. Jävlar vad han är ambitiös, den här människan. Ja, vad gör han? Varför gör han så här? Yeah! Sydney, operahus typ, tänkte jag. Kanske. Ja, ish. Nej, du, fan, ish. Det ser ut som en arena om jag slår. Nej, Trondheim har ju något sånt där hus som ser lite så ut. Vem är det som bygger bakåt här då? Jag vet inte, om det är Toffe som fortsätter kanske. Men du, väntar nu. Ja. Bor vi här? Nej. Eller vem är det som byggt världens största vattenbas där borta? Jag vet inte. Ja, vi går dit. Och här är en XP-farm. Tänk vad mycket man inte vet om. Det här har jag ingen aning om. Jag trodde att det var våran XP, eller, men det är det inte. Men är det inte där då? För den är väl i träsk? Ja, nu fattar jag ingenting. Har vi gått världens jävla omväg varje gång? Jag tror att det här är den XP-farmen du och Softis påbörjade. Den som du har fortsatt på. Kanske, eventuellt. Fast det är trä där, det är någon som odlar... Jo, det är nog det. Jo, det här är våran XP-farm. Men hur, varför, vart kom, hur... Men om vi... Jag fattar inte. Vi har gått i en cirkel. Ja, det måste jag ha gjort. Men... Det börjar bli mörkt. Jag tror att Skoffert hus var liksom i väg från vårat. Nej, det är inte. Nej, uppenbarligen inte. Det är ju bara på andra sidan vattnet där. Ja. Ja, men då går vi hem igen. Jag tror att det är den här vägen någonstans. Jag tror det är mer åt höger dock. Jag tror det. Ja. Jag tar en ändepärla och så skjuter jag upp mig här. Varför använder du inte Figge några ändepärlor? Därför jag tycker de är jätteläskiga. Det gör du. Ja, det gör jag faktiskt. Jag tappar 2,5 hjärta varje gång man skjuter den ändepärlan. Jag vill inte tappa några hjärtan överhuvudtaget. Och boom, boom. Nej, nu har jag gått vilse. Jaså? Jag tror det. Hoppa upp i träkronorna. Jag har gjort det, jag är uppe i trädet. Här är våran väg. Där är jag. Ser du mig? Oj. Jag ser inte dig heller. Oj. Du vart åt vilket håll i vägen? Du ska åt norrut. Jag hatar det. South, west, north. Där är norrut. Boom, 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 boom. Oj, där höll jag på att dö. Det är dumt att dö nu. Jag har 1,5 hjärta. Nu tar du lugnt. Då är det lilla lugna. Jajamän. Du, vart är våran bas? Den är från din position skulle jag ge nordväst ungefär. Nordväst. Det tror jag. Där är det, ja. Gud vad jag hade ändå pelat över vägen. Okej. Okay. Jag var lite långt bort. Här ser jag ett stycke fort. Vad fan har du byggt där? Har jag byggt något där? Jag vet inte om det är du som har byggt något där. Det är någon redstone contraption här i alla fall. Är det en till sugarcane farm? Ja, just det gjorde jag. Just det, jag har gjort två. Okay. Då vet jag att du är du helt enkelt. Ja, det är bra. Jag gjorde två änder, eller vad säger änder? Två sugarcane farms för att vi behöver... Nej, inte fan om vi behöver sugarcane, men det är alltid bra. Check. Boom, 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 boom. Alltså, jag har tydligen glömt att sätta kistor så att de kommer ner ingenstans och försvinner. Tanken var god. Jag har glömt att sätta en hopper och en kista. Oj, jag åker. En hoppit.
En hobbit. Hopper. Du, wow. Ska vi... Wow. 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 Vad hände där? Nu är det dags att säga hejdå alldeles strax. De hittade ägg. Ni kommer aldrig veta. Ni kommer aldrig, tro vad som hände sen. Ni kommer aldrig veta vad som hände sen. Aldrig veta. Har vi någon emerald där av dig? Det har vi, ja. Titta där. Jag fick över 2 stacks i alla fall. Mm. Ska vi göra kycklingfarmen här inne? Nej. Nej, det ska vi inte. Vi kan göra ett eget hus till den. Vi kan göra det nästa avsnitt. Det kan vi göra. Skriv gärna att... Just det, som ett jävla ägg, ja. Så var det. Vi skulle göra ett ägg. Ja, exakt. Exakt. Lugna ner sig nu. Okej. Jag måste gå och dö eller något. Nej. Nej, det måste jag inte. Jag måste gå och halsa ut en lunga eller två. Ja, halsa en lunga. Det... Hosta ut en lunga eller två. Det är doktorns recept. Halsa en lunga. Dr. Phil. Exakt. Skriv gärna en kommentar till exempel. Krya på dig, Whippet, så det inte låter som Sven Volter. Ja, det är inte så att jag låter som Sven Volter med flit. Det nej, är nej, bara exakt. Så. Det är därför de ska skriva att du ska krya på dig. Ja, det får jag hoppas att jag gör. Jag är inte självgod eller så, men jag vill vara frisk. Ja. Jo, men fan vill inte vara frisk. Nej, jag vet. Saknar att vara sjuk. Nej, alltså så fort man... Alltså när man lägger sig ner på ryggen och ska sova så låter man som ett jävla avlopp i näsan. Gurglar och har sig. Berätta mer. Du kan äta baffusin. Det gör inte så ont i halsen. Nej, men jag vill inte äta baffusin. Jag vill bli frisk. Yes. Tryck gärna tummen upp också om ni gillar avsnittet och... Ja, vi ses helt enkelt i nästa avsnitt. Ja. Det är vi. Nu ska vi se. Hade du lagt alla ägg någonstans eller har du dem i inventoriet? Lägg ägg. I morfars skägg. Nej, jag har dem här i mitt inventori. Okej. Okay. Så. Får jag ansvara för äggen och Kan du sätta dig och ruva på dem sen? Det ska jag göra. Okej. Okay. Tack så mycket för att ni tittat. Tack så för kaffet. Hej hej. Hello. Jag måste verkligen gå och dö. Big whip. Big whip.